Lyssna, hifi. Stereo. Har du någon kvinna? Nej. Nej, trodde väl det. Vill du ha en kvinna? Ja, trodde väl det. Jag antar att det är därför du har lagt ut 395 spänn på den här videon. Kom, följ med mig in i förförelsekonstens underbara värld. Du kommer under den närmaste halvtimmen få lära dig ett fullständigt vattentätt system i 7 steg i konsten att förföra en kvinna. Han är så häftig. Han gör det bäst 5 gånger om dagen. På vår institution och i våra laboratorier har vi kommit fram till den kanske säkraste vägen till en kvinnas hjärta man kan välja. 10. Vi kan våra grejer. Snart kan vi också det här. Är du en förlorad karaktär som sitter hemma och deppar ihop med killkompisarna? Nej, inte jag. Nej, trodde väl det. Lyssna noga nu. Häng på. Nu åker vi. Okej, då kör vi.